Vill du checka in i en vilsam oas med familjär atmosfär? Med dofter av hembakat bröd till frukost? I ett centralt och prisvärt vandrarhemsboende i ett vackert kulturminneshus? Ja, då ska du komma och besöka Stigbergslidens vandrarhem. Tryggt och säkert boende med en härlig grön innergård skyddad från storstadens larm. Vi erbjuder stor valfrihet för våra gäster genom ett brett utbud. Från en billig sängplats i delat rum med våningssäng till nyrenoverade mysiga dubbelrum med sköna resårsängar. På varje våning finns det självhushåll med matsal och tv-hörna. Vandrarhemmet är miljödiplomerat, allergisanerat, rökfritt och handikappanpassat. Är du medlem i Svenska Turistföreningen så får du bo till medlemspris. Välkommen att kontakta oss på telefonen 031 24 16 20. Stigbergslidens vandrarhem i Göteborg.